det er det positivt med at det regner. Ja, ja. Ja, det her regner. Her er det regnbue. Egentligen skulle det gått ut och gått av på taket där. Ja. Är det? Där ser jag. Ja. Ja, jag går rätt. Oj. Oj, vad är super. Jag vill det fin. Här gick du upp på taket? Nej, jag är inte till. Här ser väl dig. Ja, man ska gå. Ja, ja. Ja, ja. Rainbow. Oj, ja, här. Oj, så fint. Wow. Du guys, rainbow guys. Oj, försiktig. Okay. Yes. Okay, mga guys. See you again in my next video and hope you like it. And please subscribe. Thank you from Henningsvær, Lofoten.